Basilikan Santa Maria in Trastevere är den viktigaste katolska gudstjänstlokalen i stadsdelen Trastevere i Rom och är hemvist för församlingen med samma namn och ligger på Piazza dei Santa Maria in Trastevere. Enligt traditionen grundades basilikan av påven Calixtus i 217-222 på den plats där oljan sprutade ur marken och färdigställdes av Julius i 337-352. Under 800- och 800-talet lades sidogångarna till, presbyteriet omdisponerades och biktställen grävdes ut, i vilken kvarlevorna av flera martyrer placerades, bland annat de av St. Calixtus, basilikans grundare. Den nuvarande arkitektoniska strukturen härstammar från ombyggnaden som genomfördes 1138-1148, delvis med material från Caracallas badhus, och som beställdes av påven Innocentius II, 1130-1143. Påven kunde inte se basilikan färdigställas och utsmackas, men han lämnade dock de nödvändiga ekonomiska medlen för att slutföra arbetet. På 1500-talet lät den österrikiske kardinalen Marco Sitico Altemps bygga Vår fru av Mildhattens kapell och några av sidokapellen efter ritningar av Martino Longhi den äldre. År 1702 lät påven Clemens XI bygga om portiken och ändra fasaden efter en ritning av Carlo Fontana. Under Pius XI:s pontifikat mellan 1866 och 1877 genomgick kyrkan en omfattande restaurering av arkitekten Virginio Vespignani. Den framskjutande fasaden, som föregås av en portik som ritades av Carlo Fontana 1702, har en mosaik från 1200-talet på toppen där Maria på en tron som ammar barnet flankeras av 10 kvinnor som bär lampor. Högst upp i det romanska klocktornet finns en mosaik som föreställer Madonnan och barnet i en nisch. Invändigt har kyrkan ett skepp och 2 sidoskepp på joniska och korintiska architraverade kolonner. Lägg märke till det vackra trätäcket som ritades av Domenichino, som också är upphovsmän till antagandet i mitten, och några målningar som härrör från 1800-talets restaurering under påven Pius IX. I det första kapellet i den högra gången finns den heliga Francesca Romana av Giacomo Soboli och i det andra kapellet födelsen av Etienne Parossel. Det fjärde kapellet var tillägnat Sankt Fredrik av Utrecht och 1651, när kardinal Federico Corner, 1579-1653, var basilikans titulär, påbörjades arbetet med att renovera det. Altartavlan målades av Giacinto Brandi och föreställer Sankt Fredriks martyrskip. Tavlan har förvarats i kyrkohördens kontor sedan 1600-talet för att skydda den från fukt. I kapellet fanns en kopia av målningen gjord av Arcangelo Spagna, en elev till Brandi. Det första kapellet i den vänstra gången är Avila kapellet, med barockstukatur av Antonio Gherardi 1680. Mellan det fjärde och tredje kapellet finns Innocentius IIS grav av arkitekten Virginio Vespignani, som utförde en stilistisk restaurering av kyrkan mellan 1866 och 1877. I det tredje kapellet finns lunetter, tak och altartövla av Ferra och Fensoni. Andra konstverk är ikonen av Madonnan av Mildhatt eller Madonna Theotokos, ett värdefullt exemplar som troligen kan härstamma från 600-talet, men vissa historiker antar att det är från 800-talet med sin strikta frontalböld och bländande färger som är relaterade till det första lagret av fresker i kyrkan Santa Maria Antica. Altemps kapell har anor från slutet av 1500-talet. I basilikan finns relikerna av den helige Julius i och kropparna av de heliga Calixtus i och Innocentius II.